Nästa. På filmklubben Z köper man ett medlemskort och betalar sedan en avgift vid varje besök. Marie besökte filmklubben 8 gånger och fick betala 320 då. Så ska vi ha 8 gånger 320 kronor. Cecilia hann med 17 besök och för henne blev kostnaden 545, så 17 gånger 545. Okej, okay. Då har vi hur mycket kostade medlemskort, så det är M som vi letar efter. KX är därmed M, men innan vi kan göra det så måste vi lösa först K. Så har vi K är lika med, då har vi 545. Så 320 genom 17 minus 8. Okej. Då har vi 0 är 5. 5, 2, 2. Ska vi se. 545. Så det här med 320. Så har vi 225 dividerat med 9. Okej, okay. 17 minus 9. Så har vi 225 dividerat med 9. Då är det 25. Okej. Okay. Då har vi. Om vi väljer den här punkten nu då, så har vi 320 är lika med 25 multiplicerat med 8 adderat med m. Så om vi subtraherar 25 med 200 så har vi m är lika med 120 kronor. Så i svaret här är det 120 kronor. Hur många besök gör det Hassan som betalade 295? Så har vi, då har vi, det vet vi inte. Och sen 295, det är vår punkt. Så 295 multiplicerar med, är lika med 25 multiplicerar med x, det vet vi inte, addera med 120. Då subtraherar vi båda led med 120. Då har vi 25x är lika med 175. Dividerar med 25. Dividerar med 25, så x är lika med 175 dividerar med 25. Så är det 7 gånger.